Hejsan allihopa och välkomna till Mobile Legends. Jag har hört mig undan från att spela det här spelet ett långt tag och, men nu har jag äntligen planerat att starta en serie på det som jag kallar When You Main. Så vad den här serien går ut på är att jag kommer göra avsnitt specifikt till att försöka maina en av mina favoritgubbar och se hur jag går i rankt. Så vårt första avsnitt kommer vara med... Så vår plan är att Sylvana tar top lane och solar. Uranus och Granger går bottom lane och så går jag och Gård. Gård kan väl hålla mitten och så hjälper jag honom ibland. Så här kommer jag få hjälpa till Gård lite grann. Det var nära. Is another word for splendid. Oftast är det värsta problemet bara att man får otur med dåliga lagkamrater. God tur eller dålig tur bestäms helt och hållet av slumpen, beslutguden. Här har vi en lite... Oj, oj. Och jag och slumpen har en rätt så komplicerad historia mellan varandra. Så vanligtvis är det bara att vi får typ 2 AFKs, en feeder och så får motståndarna typ 5 mythic glories eller något. Oj, dåligt. Okej, bra idé. Nej. Spring härifrån. Ja, ifall man spelar Ling behöver man ha ett team som är väldigt självständigt och bra på sig själva. De som allmänt kan klara sitt jobb rätt så bra själva. Där har vi... Shit! Nästan vart det. Aha. Jag hjälpte till dig lite där. Jag och vi håller på att dominera dem just nu. Ni är så gott som döda. Jag vet att i Mobile Legends beskrivningen och hans info står att hans svårighet är rätt så hög. Jag skulle inte säga att han är svår. Jag skulle bara säga att han är mycket väldigt hjärndöd. GG. Oh shit. Vet du vad det här kanske var en dålig idé? Eller i alla fall ha med stora delar. Det är en annan grej med Ling som gör en så himla hjärndöd. Man kan bara hoppa iväg med typ 2 knapptryck. Actually, yeah, är du. Hejdå. Nej. Oh my gosh! Hur prickar hon mig inte med sin första skill? Jag var så himla nära, jag vet inte varför den inte prickar mig, men... Jag klagar inte. Nej. Magrom. Oh shit, de tar ner många torn. Nu har vi officiell tillåtelse av Ling att säga we're in the endgame now boys. Nu har jag fått mina 2 damage-uppgraderingar och vi har i princip redan vunnit. Den var så nära på att pricka mig.
Det kanske bara jag, men jag hatar när de säger så. Det känns himla... Att ingen är en saltiga förlorare eller dåliga vinnare. Så, våra två sista ras. Okej. One more.